We have to certain auspicious Villa Rock Road. There in Oldsmithhead. Go down! We'll be right back.
en tjej som inte vill go down too much. All right. Jag ska presentera bandet till den här. Mr. Wang Dang Doodle Anders Fredboll, yeah! Mr. Shy Guy Victor Andersson med egen tröja på sig och min oefterblige son Rickard Månsson, yeah! Vi kör en tillägen låt som heter Hand Me Down. We'll be right back.
Oh, yeah. Yes. Any of that. All right. Oh, yeah, vi fortsätter. Med våra egna låtar, såklart. Thank you.
Okej, vi ska fortsätta med en också en egen låt som heter Muscle Over Mind. Vi ska väl lugna ner oss lite grann nu då innan det är dags. Grand final. Tycker du att vi åker av i den här låten ändå? All right! Muscle Over Mind. Vi ska tydligen avsluta nu. Ja, vi lär väl avsluta då.
Med låt som heter I'm Leaving You, yeah! För så jättemycket publik. Jag ser så många fans som jag gillar här, så yay! Sätterna special säger tack för oss med I'm Leaving You. Special. Tack för oss. Yes.